Jaha, Anders, hur vill du ha det idag då? Kör som vanligt. Då behöver jag ditt kundnummer. Kundnummer? Jag vet inte, jag har inget. Ja, jag måste logga in på din kundprofil för att se vad du har som standardfrisyr. Ta lite på sidorna bara så. Ja, du vill en helt ny frisyr. Då ska jag koppla dig till avdelningen för nya frisyrer. Peppe! Så, nu är det ju goda händer. Jag tänker en massa volym i det här. Ja, kör bara. Kan man bara tänka sig att man tar ner det lite? Välkommen till dina försäkringar. Oj, hur är det med dig? Ja, det är inget vidare faktiskt. Jag fick det där orangea kuvertet igår. Pensionen, du vet. Nej, du jobbar, jag betalar skatt. Ja, absolut. Ja, och sen har vi tjänstepension från kliniken. Och? Men då har du gjort det viktigaste för din pension. Ja. Ja, och sen kan du gå in och titta på prognos på pensionsmyndigheten.se. Jaha, vad bra. Ja. Sulten! Visste du att 90% av alla som arbetar hela tiden får pengar avsatta till sitt tjänstepensionskonto utan att de behöver göra någonting? Det är nämligen arbetsgivaren som sätter av de pengarna som en andra lön, så att du ska få mer än bara den allmänna pensionen när det blir dags. På Alekta sysslar vi inte med någonting annat än tjänstepension, så det är klart att det är det vi är bäst på. Har du tjänstepension? Se efter på alekta.se.